Nu har vi kommit fram till flygplatsen och våran chaufför satt oss här. Fredrik sitter här. Fredrik, vi ska äta lite frukost. Vill du visa upp vad vi har fått? Vi har ju ätit, vi har så ätit lite grann i bilen. Två former av bakelse. Kortbröd, nybakat, jättefint. Och sen tumma. Ja, inga med tillbehör liksom. Och sen har vi fått bananer och vatten. Och juice. Och juice. Så det ska vi sätta oss och käka lite nu. För att de kommer hämta oss, eller vi ska åka kanske typ 40 minuter. Så det blir jättebra. Vi är här ganska tidigt. Så vi satt oss på typ det, ja men airportsen café liksom. Det är jättefint här. Jag beställde en kaffe, Fredrik tog en cola. Solen har kommit fram nu. We kind of don't miss you. Så det blir asbra. Så nu ska vi dricka lite kaffe innan det är dags. Det är typ en halvtimme innan flyget ska gå, tror jag. Fredrik sitter och smörjer sig nu. Jag har också gjort det precis. Håll upp den där som du använder nu. Utanför solen, tack. Hitåt eller ditåt. Så. Han blev det bara blägg. Det här är Clarins SPF 50. Nu går det bra. Den luktar jättegott. Det är min favorit i kroppen hittills. Jag älskar dem från La Roche-Posay som vi har. Men förpackningarna på dem är fan hopplösa alltså. Den här var lite bättre för sprutformen var... Den var lite tjockare konsistensen och luktar lite blomma. Så luktar inte så mycket solkräm. We like that. Nu är solen verkligen uppe. Nu ska vi snart åka. Vi har fått också boarding passes. Det här var väldigt avancerat. Inget specifikt liksom. Det är bara plastkort för resan. Nu står vi i kön och ska få typ checka in på domestic flighten. Det är som en kort säkerhetskontroll typ. Och här inne, på sådana här ytor så är det ju masker. Det är ju inte så mycket sånt här i Zanzibar, men här inne så är det masker och så, under själva hela flygdelen. Nu har vi landat, vi har alltså åkt det här propellerplanet hit och jag kan säga it was a bumpy ride. Men nu är vi liksom, nu behöver vi inte ha maskerna längre när vi har landat. Du ser här så är det är väl inte öken, det är väl savann, eller hur? Jag tror det, för det gick iväg och fotade. Men kolla. Det ska bli så cool, det är i alla fall ganska molnigt, vilket jag tycker är skönt. Då blir det inte så jättevarmt. Vi får väl se om det betyder att vi får se mindre eller mer djur. Men nu ska alltså den här gruppen, vi ska inte allihopa åka tillsammans, utan vi ska åka som i jeepar. Och det är max 6 personer i varje. Ibland så är vi bara vi två. Eller det kan vara bara vi två. Eller så är det allihopa. Så nu har vi varit och vi har fått våran jeep. Och vi har varit och kissat. Och så här ser liksom jeeparna ut. Så här bakifrån då. Och det är 3 brett. Så det är väldigt rymligt liksom. Och vi fick platserna längst bak. Nu är vi på väg. Vi sitter då i en sån här astuff jeep. Och nu, skump. Och nu är det dags att se lite djur. I'm excited. Hur känns det, älskling? Bra. Känns det bra? Nu börjar det fläkta också, jätteskönt. Gud, det var så varmt en stund. Där är ett vattenhål. Om vi kollar till höger här så är Bella nyttbana. Bella, hör vi. Åh, kolla!
Pumba älskling. Heter det vårsvin va? Eller? Ja, det gör det. Åh, kolla! En giraff. Här går en giraff. Den är så fin. Men den är ensam. Med kompisarna. Oh my god. De var inte, oh, de var inte säkra på att vi skulle få se. De var inte säkra på att vi skulle få se lejon, men kolla här. Jag sa precis det till Fredrik att jag vill verkligen se ett lejon. Kolla! That is cool. Alltså gud. Den ser varm ut. Vi ser precis i ett lejon. Det är så coolt. De förklarade för oss att lejonen ser inte oss som individer. Utan lejon ser bilen som en och samma enhet. Så länge man sitter kvar i bilen så är det så är man safe liksom. De ser bara bilen och så får man hålla ner ljudet lite grann för att de inte ska bli provocerade typ. Eller hur? Var det inte så? Kolla vad coolt Fredrik. Du är i samma frys som ett lejon som inte är på en djurpark liksom. It's pretty damn cool sir. Mm, det ligger på vägen jättehemskt en död flodhäst som de har tagit, så de ligger och vilar. Det första lejonet har börjat röra sig nu. Den haltar lite. Kolla, kolla, här är massa gesäll. Alltså vi får se så mycket roliga djur, kolla här nu. Nu är vi vid vattnet. Och det här är typ som det stora, förstod jag det, som det stora vattenhålet. Krokodil! Kolla! Vi kommer säkert få se fler, hoppas vi. Nej, så det här är liksom det stora vattenhålet. Här var stor chans att det fanns krokodiler som sagt. Fåglar. Vad var det mer? Elefanterna hängde också här va? Men inte så förlåt. Ja, om de finns ja, så är det stor chans att de finns vid vattenhålet. Man ser ögonen på krokodilerna, ja. På video får jag säkert inte upp det så bra. Men alltså det är så vackert här. Jag kan inte förstå det. Och det är ju väldigt, väldigt grönt allting. Men jag går för att prata om det. Det måste vara för att det är regnperiod. Eller regnperioden har precis varit när vi kom. Så det måste vara på grund av det. Wow. Bebisen på rumpan. Åh. Kolla på vattnet. Så himla söt. Oh my god, vi får se en elefant också. Kolla vad sjukt hörni. Förstår ni att de har sagt att de sakerna som var svårast att se är elefant och lejon. Och här är vi nu. Kolla. De är så jävla stora. Oh my god. Kolla. Oh herregud. Alltså jag tror inte ni förstår hur nära den här elefanten är. Den stod en liten bit bort tillsammans med den andra kompisen där. Och den här bara gick fram till våran bil och bara take photos of me. I am beautiful. Alltså ni förstår inte, det här är det sjukaste hela mitt liv. Alltså wow. Kolla. Här är jag och Fredrik, om ni tittar i bakgrunden där så är det en elefant. Alltså det är det sjukaste Fredrik. Den är så nära oss. Det här måste ju vara livsfarligt, eller?
Det är roligt att det är, så fort det kommer ett mer unikt djur, då är det liksom jeepar runt hela. Det är som att de vet att när de har stannat länge, då är det någonting bra som är där. Alltså det är sjukt. Kan det nästan kunna ta kommunikationsvagen eller vad? Ja. Alla kommer med en gång. Alla kommer med. Och det är så kul för vi ser ju aldrig någon förrän det kommer ett jätteunikt djur så här. Då är det som att alla flockas. De kanske har något litet gruppen. Helt vansinnigt alltså. Wow. Nej men nu, det är väldigt coolt för man ser ju liksom inte jeeparna. När vi har åkt runt här nu massor så ser man inte det. Men nu så fort det kommer som sagt typ när vi var vid lejonen, nu vid elefanterna och så, då kommer alla jeeparna. Det är så coolt. Här inne var det en massa babianer men de springer runt. Kolla där, ser ni den? Det är helt enkelt, det är massa babianer och det är massa små babianer. Kolla, där kommer en liten springande. Åh! Allting litet är gulligt. Kolla här. Åh, titta. Kolla här nu. Giraffer. Alltså, det står 4 giraffer här ute på savannen. På steppen, säger man så, Fredrik. Och här, på andra sidan, så står det ytterligare en liten giraff. Alltså, vilken dag att vara på safari. Här är det elefanter igen. Otroligt. Vi fick ju en otroligt fin close-up förut, men det är... Alltså, jag tror inte... Jag är ju verkligen en djurälskare, och jag tror inte att man förstår hur sjukt det här är. Att det är så nära. Helt fria djur som är så här nära. Det är helt vansinnigt, verkligen. Och de är så ståtliga. De har som en tåring på rumpan, ser ni. De är liksom vita runt om. Så himla söta. Kolla när de äter på trädet. Här borta är en hippo. Vad fan heter hippo? Flodhäst? Nej, men du säger det, det är ett gäng. Är det all... 15 stycken. Jag trodde att det var stenar. Och sen precis till vänster där så är det en... Ja. Kolla! Det är en hel hord av flodhästar. Kolla! De simmar. Vi fick lära oss om flodhästar så har de otroligt skör hud. Så de är inte så mycket dagtid uppe från vattnet. Utan de simmar lite till. Och så går de upp och käkar sen. Och sen simmar de lite till. Kolla de små runda öronen. Wow. Kolla. They are putting on a show for us. Kolla vilka. Nej men gud. Precis här på hörnet efter noshörningarna så ligger det en krokodil. Helt fantastiskt. Men den ligger väldigt, väldigt stilla och det är läskigt. Shit. Det ligger liksom precis på andra sidan stranden bakom mina vattnet. Här är det så mycket giraffer. Här är det 2 stycken ganska små. Och här är det flera. Kolla. Alltså jag tror att giraffen är det finaste vi har sett idag. De är så vackra.
kolla bara varan. Och alla bara blänger på oss. Hallå, vad gör ni? Kolla vilket coolt mönster de har. De är två. Det är en bakom. Åh, det är en bakom också. Väldigt långa horn. And this was Kobo, yes? Kobo, was it this? Ah, kudu. Den är jättesöt, kolla på den. Alltså, nu har vi pausat lite här och ska gå och kolla. Kolla nu när jag vänder på kameran, ni kommer smälla av. Alltså, vänta bara. Det är så... Alltså, nej, jag kan inte... Jag är helt till mig. Jag vet inte vad jag ska säga ens. Kolla. Det är helt fantastiskt. Kolla! Det är helt magiskt, hörni. Svårt att hoppa, hålla ögonen öppna när det är så här ljust. Men nu har vi alltså kommit fram till en stor... Alltså, jag tänker att det är typ ett camp eller så. Och här finns det toaletter. Jag har inte varit på toa för jag vågar inte gå ifrån bilen. När vi stannade till. Så här borta är toaletter faktiskt. Så de har byggt mitt ute i ingenstans. Och ja, nu ska vi äta lunch. Jag har ingen aning om vad den lunchen innebär. Och sen tror jag liksom att det är som lite mer... safariande innan vi åker hemåt. Alltså det är väldigt svårt att filma. Jag vet inte alls liksom hur mycket utav materialet som jag har filmat som går att använda, och jag vet inte heller typ där. Men ni ser ju den här vloggen. Du gillar den ju, du är kvar. Så I'm excited. Men nu ska jag dyka in här och kissa. Och sen så ska jag visa er vad vi får till mat och så. Men gud vad coolt det har varit alltså. Jag kan inte beskriva med ord hur coolt det har varit. Okej, så det är den här typen utav toalett som bjuds på. Det är alltså ett hål i vatten, eller hål i marken, men det är i alla fall rinnande vatten här. Det är inte liksom katastrof, så man får sätta sig här och skotta lite. Det går bra för mig. Det var ju onekligen intressant. Nej men gud, vad är mina glasögon nu då? Okej, dramatisk tjej. Jag trodde jag hade tappat mina glasögon. Det var onekligen intressant. Alltså det där är ingen fara. Det är bara skotta och kissa liksom. Men man är ju väldigt europeisk alltså. Man är van vid en toalett. Där man kan torka sig i rumpan. Men visst, sure. It works. Jag är inte kräsen egentligen. Så här ska vi nu vara när det är vår lilla kamp. Men det är verkligen så fint. Alltså jag kan inte beskriva med ord hur otroligt, otroligt vackert allting är. Man blir helt tagen. Och som sagt, den här semestern är ju verkligen en semester för mig. Så allt vloggande blir bara extra. Jag tittar först och jag njuter. Och det är verkligen så himla fint. Men jättekul att kunna visa er hur otroligt fint det är. Mat för det kan visa. Åh, det är kyckling, pastasallad. Lite bakverk, en pirog ser ut att vara, ett ägg. Det är du. Inte alls dumt. Låt oss bli mätta. Nu har vi ätit upp. Alltså det var så gott. De där typ pirogliknande grejerna var jättegoda. Och kycklingen var jättegod. Allt var jättegott. Så det var jättehärligt. Blev du mätt, Fredrik? Jag blev jättemätt. Ja, bra. Nu sitter vi här i våran bil och åkte iväg lite. Jag bara, nu lämnar de oss här ute på öknen eller savannen. Men det är en annan bil som tydligen har kört fast eller gått sönder, oklart. Och gud vad röd i ansiktet. Och våran bil åkte och hjälpte dem. Så vi ska sitta här nu bara. Äta, ta det lugnt. Så det är väldigt skönt. Men det var väldigt god mat. Fredrik dricker en liten öl. Och jag drack den här. Den är mirinda, men den var röd. Alltså mirinda är ju typ som Fanta. Alltså det finns ju liksom apelsin mirinda. Och det här var typ, jag vet inte alls vad det kan ha varit. Jag trodde typ att det var någon körsbärsliknande. Men det trodde inte Fredrik. Så det har jag druckit den. Så det är socker va? Ja, kanske. Jag ska i alla fall ta reda på det för att den var jättegod verkligen. Alltså verkligen. Nu är vi tillbaka i jeepen. Vi har ätit nu. Jag har varit på toa. Vi har gjort allting. Vi har varit här ganska länge. För att de åkte iväg och hjälpte en annan bil. Och nu väntar vi bara på de sista som är på toaletten. Och Fredrik sitter och går igenom lite bilder man har tagit på. Mm. Den selfie man har sett. Och
nu ska vi börja, tror jag, liksom åka typ tillbaka. Men han sa att han skulle försöka titta efter en leopard. För det finns, men de är bara nattaktiva. Vi ska se ifall vi kan skjuta den. Men nu ska vi plocka in oss och åka, eller hur? Ja. Är du taggad? Jättetaggad. Fredrik sa precis att han vill bara klä av sig och hoppa i poolen. Mm. För det är varmt här. Nu är vi nästan färdiga med safari-touren, men kolla vad som är där. Det är hyenor. Han vänder sig om. Wow. Det är så himla gott. Jag trodde inte vi skulle få se några fler nya djur nu. Men det fick vi. Den står bara och tittar på oss, Fredrik. Vi har gått av flyget. Det var så jävla varmt. Alltså, det rann om oss allihopa. Fy fan. Tänk en plåtskjort som står i solen i 30 grader. Hela dagen, ja. Hela dagen, utan någon luftkonditionering alls. Ja, helvete. Jag håller på att dö, men nu är det över. Nu ska vi få komma in på Zanzibar igen. Nu är det en liten säkerhetskontroll typ. Så nu ska maskerna på igen. Och sen så, alltså vi tog bara de här ut en sväng liksom. Och sen så är det tillbaka till hotellet. Bada, dricka en drink. Ah. Excited! Och jag ska ta en nap. Alltså jag fattar att jag var uppe sen 4:30. Och nu är klockan 4:30. Så wow, trötta. Nu är vi i taxin. Alltså det är så skönt, det är full AC här inne. Han skulle jättesnabbt gå och växla pengar. Och vi har ju absolut ingen brådska. Gud vad mycket färg jag fått. Åh, jag hoppas inte att jag har bränt mig. Jag känner mig inte som att jag har bränt mig. Kolla dina armar där bara. Jag är ju alltid röd. Ja. Nej, vi får se. Jag hoppas inte att jag har bränt mig. Det känns inget, jag har inte ont. Vi får se. Nu ska vi i alla fall hem och som jag pratade om nyss. Drink drinks. Och bada lite. Sen ska jag i alla fall ta en nap, du också. Jag ska väl kolla på Netflix eller någonting. Det sa han sist också. Det blir en nap. Definitivt. Möjligtvis. Jo. Hej hörni, nu har vi bytt om. Jag har tagit på mig min baddräkt, bara en klänning över. Fredrik har badbrallorna på sig. Yep. Jag har skorna i handen för jag orkar inte testa på dem. Jag vet inte varför jag tog med dem. Och nu ska vi gå och bada. Men vi ska bada i den stora poolen. För vi vill ha någonting att dricka. Klockan är efter klockan 6. Ganska rejält efter klockan 6. Och jag är astrött. Jag vet inte ens vad jag gör här. Och Fredrik är också trött, eller? Ja. Ja. Men vi ska dricka något gott nu, bada, göra sig i ordning, äta middag vid 7. Mm. Sen får vi se vad som händer. Ja. Ja, vi ska inte äta middag vid 7, vi ska bada till klockan 7. Ja. Sen ska vi gå äta middag. Så det ska vi göra. Alltså jag älskar för övrigt min nya baddräkt. Den är så himla fin, jag känner mig jättefin i den. Jag har fått någon typ av brännblås här tror jag. De håller på att sätta upp för typ en liten marknad här på hotellet. Idag. Vi får gå och titta lite senare. Nu ska vi bada, Fredrik är på att hämta handdukar lite fort. Sen ska vi bada en sväng i poolen. Sen ska vi som sagt då ta en liten drink. Och sen ska vi bara byta om inför middag. Så det blir jättebra. Nu kommer Fredrik kanske med handdukar. Han står fast här borta och hämtar handdukar. Det blir säkert jättebra. Nu har vi satt oss här. Som sagt, vi var bara snabbt bytte om på 2 sekunder bara. Så att vi hann och lämna tillbaka poolhanddukarna. Så man har typ som en biljett för att hämta ut poolhanddukar. Vi hämtade tillbaka vår biljett fort. Så nu sitter vi så här. Jag bara, gud vad mörk jag är på kinden, men det var en skugga. Herregud. Vi har tagit ett glas vin och beställt
varsin piña colada. Och de tar lite tid att göra. Det är ju liksom en ordentlig piña colada i en riktig ananas och allting. Ni har kanske sett dem tidigare i vloggen och ni kommer säkert se dem igen senare i vloggarna. Så det sitter vi och gör nu. Maten är inte för som 20-30 minuter. Så nu ska jag sätta mig och lägga upp ett inlägg på Instagram. Och Fredrik ska hjälpa mig med det, för vi ska välja bilder från safarit. Och sen ska vi gå och käka mat. Jag är jättehungrig, är du det? Jag också jättehungrig. Skål. Skål. Det är det här jag menar med piña colada. Kan du hålla upp din älskling? Alltså, it is huge. It's like his head. Ska du smaka och se om den är god? Mm. Smaka så gott, va? Ja, det är så gott. Så gott, så gott. Moussaka. Okej, det blåser väldigt mycket här ute. Jag hoppas att ni hör mig ändå. Jag tog, vad hette riset? Ja, det är i alla fall det. Sen är det en pita med kebab och vitlök. En stuffed pepper, lite falafel. Jag tog lite av det vanliga, vattenmelon och så. Vi tog lite, vi får ganska dela lite. Efterrätt, också en pita och ris och en sallad. Och så tog vi lite hummus. Gott, va? Ja. Nu går vi tillbaka ifrån middagen. Alltså, det var så gott idag. De här pita, ja, shawarma. Det var så jävla gott. Och nu ska vi gå tillbaka, titta på en film, ta lugnt. Alltså, vi har varit uppe sedan 04:30 och nu är klockan bara 8:30 eller? Ja. Men vi är så trötta. Det blev ju ingen napp och så innan. Så nu ska vi gå tillbaka, titta på en film, sova. Imorgon ska vi inte ställa klockan och bara njuta. Tack för att ni hängde med idag. Det var jättekul. Safarin var verkligen 10 av 10 poäng. Jag har inga klagomål. Nej, 10 av 10. Det är de bästa spenderade pengarna, för det var mycket pengar att åka på safari. Om ni kommer hit, åk på safari. Alltså, vi var ändå så här, ska vi åka på safari, du vet. Men absolut, jag är så nöjd att vi gjorde det. Och jag är så, ja, fantastisk. Så har ni råd, åk. För det var fantastiskt bra. Nu ska vi gå och sova. Hejdå. God morgon. Jag och Harley, nej. Jag och Fredrik, lilla bove. Vi har sovit i 13 timmar natt. Har du varit uppe någonting? Ja. Alltså inte någon längre stund? Nej, inte någon längre stund. Bara typ kissat liksom. Ja. Inte, ja. Jag har inte varit uppe alls. Eller nu har jag kissat på morgonen, men 13 timmar down the drain av semestern. Nej, vad skojar. Det var så värt. Vi var ju så trötta efter safarin igår. Vilket kanske inte är så konstigt om man tänker efter. Vi har till och med missat frukost. Där är det klockan 10. Vi vaknade vid klockan 9:15. Och nu är klockan 10:20. Ja. Jag sitter lite vid datorn. Fräck lite vid iPaden. Vi ska snart klä på oss lite badkläder och gå ut. Och pola och sola och bada. Men det är lite glöta fortfarande, så vi ska nog hålla oss in en liten stund till. Innan vi chockar oss med värmen, ja, eller hur? Ja. Så ser det ut. Nu kom stället precis när vi skulle gå. Klockan är, den är nog ganska mycket nu. Det har nog kanske gått en timme sedan vi pratade sist. Och vi ska då, eftersom vi inte åt någon frukost, så ska vi gå till typ så här, de har en fruit vagn typ, med fruit platter. Den ska vi gå till nu, käka lite, dricka lite water. Fredrik kommer väl börja på mimosorna anytime now. Och bada, sola, ja. Ta lugnt, nej, jag ska få min läsplatta. Ja. Ah, vi går och hämtar den sen. Oh, så ledsen. Så att det ska vi göra nu i alla fall. Det är så varmt idag. Det här, oj, det är nästan inga. Ser ni något? Ja, titta. Åh, vilken fin bild, Fredrik, kolla. Wow. Det är nästan inga moln idag. Då betyder det nog att det kommer vara jävligt varmt idag. Förutom om du kollar i kameran nu, bakom dig. Ja, ah, men de är ju på väg bort, eller? De är på väg bort, känns det som. Ja. Det blir skönt. Ah, ja, vi får se. Det känns i alla fall väldigt varmt redan. Vi ska bli uppehåll idag enligt prognosen. Alltså, det har ju typ inte regnat sen vi kom. Det var ju första dagen när vi åkte hit i taxin. Då kom det 10 minuter liksom. Och någonting mer. Ja, kryddfarmen. Ja, på spicefarmen, ja, just det. Mm. Då regnade det ju ändå någon timme. En och en halv, två typ. Och det var varmt att gå här utan skor. Här ska vi då tillbringa dagen.
Det är så jävla varmt, jag har inga skor på mig, man bränner sig. Och här ska vi sitta och hänga. Fredrik gick och hämtade handduken nu. Alltså för er som jag kanske inte beskrev, jag ska sätta mig här och visa. Jag kanske inte beskrev processen så mycket, men ni ser Fredrik här. Att man har fått typ som två stycken kort, tänkt visitkort med ens rumsnummer på. Som är liksom lite hårda. Och då får man lämna in dem mot en sån här poolhandduk. Alltså på hotellrummen eller så har vi mycket handdukar som helst. Men det här är som en större då tjockare badhandduk. De här orangea som du ser på de olika. Och då hämtar man det här. Och sen så när man lämnar tillbaka två stycken handdukar, då får man tillbaka två stycken kort. Väldigt smidigt. Alltså gud vilket väder idag. Låt mig hoppa i poolen lite tror jag. Så här, Fredrik hämtade food platter. Det är en mini mango. Lite papaya, vattenmelon och en brödbit. Fredrik fick banana. Gott va? Det ska du bli gott. Gott. Alltså vi har badat så länge, det var så skönt. Det är typ, lunchen har typ öppnat snart. Men vi ska gå och byta om först tror jag. Men jag håller på och försöker skicka... Alltså jag försöker skicka videor via airdrop från Fredriks telefon till min. För att jag tänkte lägga upp en... Jag tänkte lägga upp en reel idag med jättefina filmer som vi tog ifrån safarit. Men jag vill ha några ifrån Fredriks, men det funkar inte. Så jag ska försöka få ihop det lite bättre här innan vi går, tänkte jag. Det vill inte funka. Det var så skönt, Fredrik kan hämta någonting att dricka nu. Det blir så bra. Ska vi sitta här lite och torka, sen ska vi äta lunch. Här kommer min lilla kompis. Hallå, söt nud. Du är fin. Vad du är jättefin. Ja. Säg inte det till hållet. Men katt var fin. Jo, men han älskar katten. Ja. Det här är i alla fall min lunch. Det är lite chicken. Det här var vegetable stew, eller? Ja. Vad heter det? Vegetable stew. Pommes, lite sallad, hot sauce. Vattenmelon. Fredrik har lite... Grillad fisk. Mm-hmm. Pommes. Vegetable stew. Och sen har vi lite pineapple juice och jag tog lite bröd, för jag älskar bröd. Här är en liten tiggerkatt. Kanske ska få lite. Ja, det är jättefin. En sista klapp. Ja, hej. Hur fin. Hej på er! Vi har typ, alltså klockan är, nu ska vi se här, jag ska säga exakt 4 typ, och vi har varit här sen vi gick upp i morse då, så 5-6 timmar någonting. Nej, lite mer än 5 timmar har vi varit här ute i solen nu, vi badat, solat, så. Vi har mest legat i skuggan som vi gör nu, alltså det är sol överallt, men alltså vi bränner ihjäl oss, så att det blir mycket skugga nu. Imorgon, nej inte imorgon, i övermorgon så ska vi snorkla. Och Fredrik ska dyka. Och alltså, vi kommer att bränna oss då tror jag. Jag skulle bara säga att jag älskar det här solskyddet. Det här är från La Roche-Posay. Men den här ekoflaskan, alltså det är en sån här eco-conscious tube. It's not it alltså. Den är så svår att få ut produkten ur. Och den ser ju jävligt ratchet ut. Synd, för att jag gillar verkligen produkten. Samma sak med, vi har en La Roche-Posay spray SPF. Och den är också jättebra. Men förpackningen är värdelös. Det går inte, om man är lite kladdig med händerna så kan man inte få ut någon mer produkt. Men ja, jag har i alla fall läst en halv bok. Jag läser, min kompis Angelica, hon rekommenderar den här till mig. Jag har läst en halv bok av Dödens märken heter den. Det är samma kvinna som har skrivit Divergent-serien. Och den har jag läst, men det är väldigt länge sedan. Den är jättebra hittills, jag gillar sättet som den är skriven på allting. Jag läser den på svenska. Jag brukar läsa mycket på engelska, men jag vill göra det lätt för mig och inte behöva tänka så mycket. Den är jättebra hittills i alla fall. Fredrik är nu borta vid den här baren. Där, var det blir det va? Och hämta lite snacks nu. För att nu om en liten stund ska vi gå tillbaka till hotellet. Eller till hotellrummet. Och jag ska duscha, tvätta håret. Jag funderar på om jag kanske ska sminka mig lite ikväll. Alltså jag har med mig en stor sminkväska. Jag har inte rört den, jag har inte öppnat den. Den ligger fortfarande som den var när den var packad. Här kommer han med lite snacks. Vi får se om det är någonting att ha. Men så det har vi gjort nu i alla fall. Det är väldigt skönt. Oj vad röd jag är här på armen. Kolla Fredrik. Ja. Oj då.
Det här är nog dåligt. Vad blev det? Någon form av macka och någonting sött. Låt oss, sött ut. Okej, de här söta har vi ätit förut. Det är en afrikansk treat, för den fick vi under African Night. Ja. Det är som en hård donut. Mm. Okej, vi kom precis in i vårt jättekalla och sköna hotellrum. Hur många grader är det? 23 ändå. Vi brukar ha, vi har haft 21 på nätterna eller? Ja, 21. Och då sover jag med täcke. För det tycker jag är lite kallt nu. Och jag ska vara helt utan. Ja, bara med ett lakan, ja. Men kolla här vad fint de har stavat här då. Kolla! It's a heart shape because we're in love. Eller hur, älskling? Ja, jättefint. Så himla bra. Så nu, vi tog med oss vanligt glas vin. Nu tror jag att jag zoomar in lite. Vi tog med ett varsitt glas vin. Jag ska duscha och tvätta håret nu. Eventuellt kanske sminka mig lite grann. Vi ska se. Visar jag dem duschen? Kanske inte. Ni kan få se. Alltså här står ju alla våra saker. Här är det lite kaos. Mycket saker, mycket grejer. Jag tror vi ska lägga en kitmask idag, lite återfuktande. Men så här fin i duschen. Här hänger lite gamla badkläder. Det här är de grejerna för er som undrade. Som jag har med mig. Jag har mina, vad ska vi se, Davines Oy shampoo och balsam. Jag har också en Olaplex hårmask och en Brioche hair mask som jag använder varje gång jag tvättar eller duschar. Sen har jag en Brazilian body buff. Den här är skithärlig. Det är ju Sol de Janeiro. Och sen har vi en duschgrej. En duschtvål från Nida Vaj. De här är ju helt fantastiska. När jag kommer hem så väntar alla deras nya dofter på mig. Men den här hade jag hemma och den här tyckte jag jättemycket om. Fredrik gillar den också, eller hur? Mm, han gillar också den duschvålen. Så Fredrik får givetvis använda vad han vill, men han har ju inte så mycket hår, min kar. Och här är då fortfarande stöket. Jag tror vi ska lägga en till kitmask idag. Återfukta lite grann. Men så härligt, woo! Så nu ska jag ta av det här och sen så ska vi duscha. Eller jag ska duscha, jag vet inte om Fredrik gör det. Och sen så ska jag byta om, göra mig lite i ordning, kanske sminka mig lite. Det beror lite på hur trött jag är. Det är typ en och en halv timme tills det är middag så jag hinner, men vi får se om jag orkar. Jag hade tänkt, nu, titta! Jag sa till Fredrik, vi kan inte göra en hudvårdsrutin här för att det fladdrar för mycket med ljuset. Men nu när jag startade den så slutade det. Snyggt! Vi har tagit på varsitt par såna här. Det här är mina favorit eyepatches, de är från Beauty Act. Eller ett utav mina favoriter ska vi säga. Och sen har vi kladdat serumet på resten. Sen så sa Fredrik att han kände sig stram, så han ska få göra min hudvårdsrutin också. Även om du har lite mindre hud än mig. Får lite, har ingen öppnad. Jodå. Det här är ju lilla vegan kombucha. Handen. Och så klappar du ihop händerna. Klapp eller klapp, och så på ansiktet. Eller i ditt fall, hela huvudet kanske. De här är ganska blöta från Beauty Act. Så nu lägger jag på ganska mycket serum så flyter de omkring lite. Åh, är gött. Och så låter vi det sjunka in lite grann. Innan vi smakar på lite kräm. Men det är så vi behöver vi inte göra. Vi kör, det här har jag också en öppen, men jag vet inte riktigt var den har hamnat nu. Det här är i alla fall Royal Propolis ifrån Dr. Shuko. My favorite. Do you want that? Och jag har dem i massa resestorlekar med mig. Så jag kan slänga dem och inte behöva konka med dem hem igen. Because I am smart. Oh. Så återfuktade vi nu, älskling. Ja. Nu ska jag titta på lite YouTube och sminka mig lite. Jag tror kanske att jag ska göra en färgglad eyeliner kanske. Fredrik tittar, äter godis från sitt håriga bröst och tittar på iPad. Jag har också godis. Så det ska jag göra. Och. Jag har mitt vinglas. Which is nice. Låt oss börja då. Jag har fått helt klart färg i ansiktet, men också här, kolla. Jag som tyckte att jag var så jävla noga på att smörja mig. Jag visste att jag inte kunde gå hela resan utan att bränna mig såklart. Men det här är verkligen så jävla typiskt ställe att bränna sig på. But it's fine. En vecka in på semestern, 3 eller 4 vloggar in. Jag har hittat min sminkväska. Jag gjorde bara någonting jätteenkelt. Det är
Milks Sunshine Tint som jag älskar. Jag har lite Sensai Bronzing Gel. Sen har jag de nya mascarorna från LH Cosmetics som jag älskar. Och powerlinerna, den nya Duo Blåa från Gloss Gods. Och så Pink Opal från LH Cosmetics på läpparna. Nu ska vi gå och äta mat. Lobster! Gud, nu har vi varit inne på rummet i typ kanske 2 timmar då, eller? Något ja, sånt. 2 timmar. Ja, och nu var det som att gå ut i en vägg. Och det är inte riktigt... helt mörkt än, som ni märker. Vi är ju fortfarande dagsljus liksom. Men kolla himlen. Den är rätt så... Ja, jag vet inte om ni ser dritt. Kan ju inte sikta med den här jäveln. Alltså det är rätt molnigt ändå. Ja. Längre bort där liksom. Ja, precis. Det ser ut att vara regn och regn och regn. Mm, vi får se. Här är ingenting. Det spelar ingen roll. Nu ska vi på Lobster och Steak restaurangen. Alltså det är nämligen så här. Vi har ju ett all inclusive paket. Och då finns det en main restaurang som har alla luncher, alla frukostar och allting. Sen finns det en typ African del, det som vi var åt igår. Yep. Var det igår? Ja, det var i... Nej, förrgår, innan safarit. Och det var ju, alltså den sitter liksom ihop med main delen, men det är inte riktigt det. Och den får man liksom boka sig en plats på. Man får anta att man får äta det egentligen varje kväll om man vill. Ja, om det finns plats så kan man få plats. Men man får en invitation av hotellet. Och sen är det samma sak då med den här lobster och steak restaurangen nu då som vi ska till idag. Så att det finns andra. Och sen så var ju vi käkade på en restaurang utanför hotellet som ligger precis utanför i vattnet då. I en tidigare vlogg. Och jag hoppas att lobstern är lika god här som den var där. För den var så jävla god. Verkligen. Gud, jag känner mig som en ny människa med lite eyeliner på. Jag skippade lösögonfransarna för att alltså, det var svårt att bara få till eyeliner och det. För det är så fuktigt. Det är en helt annan tankesätt på att sminka sig, insåg jag direkt. Så att jag gjorde någonting ganska enkelt som inte blev jättebra. Men it doesn't matter. Nu, här, kolla. Papegojor. Det skulle Robin gilla. Oh, jag borde skicka en bild. Sitta lite högre upp så sitter de på. Ja, titta. Vad fan ska jag sikta? Ah, där. Nu står jag i ett väldigt osmickrande ljus. Poolen bakom mig. Fredrik går in i lägenheten nu. Jättetrevlig kväll. Vi är fortfarande så trötta. Man blir trött av att ligga i solen alltså. Men det är okej. Vi ska gå in och titta på en film nu. Ta det lugnt. Ha det gött. Och så fortsätter vi helt enkelt att vlogga imorgon. Jag hoppas att ni har tyckt om vloggen. Supertaggad på att visa er mer i framtiden. Men nu fortsätter resan vidare. Men för mig... in i sängen.